mina vänner och välkomna till en ny video. Idag ska vi ta och någon form av, kan man kalla det här för meal prepping video. Vi ska förbereda eller tillaga mat för 4 dagar. Främst till mig, för barnens mat är enkel, eller så här. Jag orkar inte stå och laga flera måltider varje dag i köket. Och jag och barnen äter lite olika. De är inte jätteförtjusta i min mat. Och jag vill inte äta deras mat, helt enkelt. Väldigt kortfattat. Så vi ska börja med att baka frallor till barnen så att de har frukostbröd. Och sen så ska vi göra en ugnsbakad gröt i ugnen. Och vi ska ta och göra mina middagar så att jag har 4 middagar. Och vi kör alltså, idag är onsdag så vi kör ända fram till lördag, för sen är Valborg och då kommer vi laga annan mat. Och sen så ska vi se till att vi gör ordning overnight oats så att jag har frukost varje dag. Så det är lite grann planen idag. Vi börjar med barnens frallor. En sak som jag skulle vilja typ lära mig, det är att göra egen surdeg. Jag har till och med köpt en surdegskorg. Men jag kommer inte göra det idag, utan vi kör frallor på torrjäst. Just för att jag tycker att det är mycket enklare. Plus att det är billigare att göra med torrjäst också. Fylla på lite vetemjöl. Det är många av er som har skrivit till mig att jag... eller att ni anar att jag är allergisk mot vetemjöl. Jag har nog aldrig tänkt på att jag kan vara så här kontaktallergisk med vetemjöl förrän ni började skriva det till mig. Och det kan ju mycket väl vara så. Så jag försöker i mesta möjliga mån inte hålla på att ta i vetemjöl just nu för att se om det ger effekt. Jag har faktiskt beställt genomskinliga handskar som kommer någon dag, så ska vi se om det hjälper mig att bli av med det här. Nu använder jag olja som jag smörjer in och så vidare och så vidare. Socker, vatten, salt. Jag ska bara se till att vattnet blir fingervarmt där. Det är så konstigt, för det står att man ska ha 12 gram torrjäst. Ett paket. Men enligt de här så är ett paket 14 gram. Och enligt det paketet som är från Lidl så är det 7 gram. Så det är så här, ja, vad stämmer? Men vi stoppar ner alltihopa den här och hoppas på att det blir bra, just det. Jag ska ju stoppa i. Ska du vara med här, tycker du? Hon ska alltid vara med. Deciliter vetemjöl. Man ska i alla fall ta alla torra ingredienser först och blanda så. Och sen tar man det blöta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Socker. Och 2 teskedar salt. Thank you.
Medan den håller på och kör typ 5-6 minuter så stoppar jag in lite fryst banan i ugnen. Så att det kan tinas ordentligt, för jag ska göra bananbröd på det här. Den ska jäsa i 30 minuter nu. Så, på ett varmt ställe. Kan vi ta bort den här, för den behöver vi inte ha mer just nu. När man har i sig övermogna bananer i den här ugnsbakade bananbrödet så behöver man absolut inte ha något tillsatt socker i. För att det här är så pass sött i alla fall. Och jag som försöker ta bort socker från min kost helt och hållet skulle inte ha i det just nu i alla fall. Men annars har jag kunnat lagt i brunt farinsocker, vanligt strösocker för att få lite så här sötare. Men har övermogna bananer i, som jag har, så behövs det inget socker. De här var ju som sagt frysta. Så jag försöker bara mosa ner dem just nu. Det gör ingenting om det är lite bitar i. Spelar ingen som helst roll faktiskt om det skulle vara lite bitigt. Beroende på vad man har för egna preferenser till det hela. Vissa kanske tycker det är gott att ha just lite större bitar i. Det finns liksom absolut inget rätt eller fel. Så, 2 stycken mosade bananer har jag här i, ish, typ. Jag räknar med ungefär 5 portioner. Lika mycket, 5 deciliter havregryn, 5 ägg, 5 deciliter mjölk eller havredryck. Eller, ja. Man får göra precis som man vill, det finns liksom ingenting där heller. Jag brukar bara alltså, ta i kaffe eller vanlig mjölk när jag gör det här. Jag använder ofta den här färdiga kryddan. Det här är kanel, kardemumma och ingefära. Så man kan ju lika gärna ta det helt separat. Men jag brukar göra så här. Ganska mycket. Jag vill ha mycket smak. Och lite salt. Och så in i ugnen 225 grader i cirka 20-30 minuter ska jag säga. När det är den här storleken i alla fall.
overnight oat tänker att vi gör nu. De klarar sig ganska bra i kylen i flera dagar när man gör overnight oat. Och jag tycker verkligen att det här är så fruktansvärt gott, måste jag säga. Havregryn först och sen har jag i chiafrön i min, 2 teskedar. Jag kör ju proteinpulver i, det kan man hoppa i. Förut gjorde jag inte det. Men det här proteinpulvret, jag har sagt det förut, det smakar så sjukt. Det är som att äta en semmelbulle varje morgon. Jag stoppar i 2 matskedar i alla. Och 2 deciliter av denna i varje. Det här skulle jag säga är min bas till när jag gör overnight oat. Sen brukar jag oftast toppa det dagen efter. Antingen tar jag några frysta bär eller så tar jag den här gröttoppingen som jag köpte ifrån Costco. Man kan toppa med vad man vill. Man kan lägga i mera saker också om man skulle vilja det. Men jag brukar ha det här som en bas och sen så ändrar jag från dag till dag. Och ibland så äter jag det. Många gånger äter jag bara precis som det är. Bara lägger på lite topping. Fyra frukostar redo till kylskåpet. Jag lägger bara in med kylen direkt. Så då har vi alltså frukosten i kylen. Den är klar. Lunchen är i ugnen. Alltså mitt grötbröd, det ska jag ha till lunch. Frallorna håller på jäser. Och sen är det middagen som jag har kvar att göra. Men den kommer inte jag göra förrän frallorna och allt det andra i ugnen är klara. För att jag ska göra biffar i ugnen med grönsaker och sen en tomatsås till det. Så den gör vi när det här andra är färdigt. Så vi ses alldeles strax. Alltså jag önskar att ni kunde känna lukten av det här. Världens mest simpla sak, jag vet. Men det är så jäkla gott. Och det mättar förbaskat mycket. Oh! Gott. Och just det, alltså alla recept finns i beskrivningen så att ni inte behöver börja leta upp det, utan det finns där. Brödet har jäst klart. Vi ska höja den här till 250 grader. Vi ska ta ut gallret för det behövs inte bara här just nu. Och så ska vi börja fixa frallor. Ska vi se här. Lägg upp degen på mjölat bakbord och dela den i hälften, sen 8 bitar vardera. Totalt 18 frallor. Får se om det blir 18 frallor på det här. Tycker jag oftast att det inte blir. Oj vad det är jäst, kolla här. Asbra. Sen ska det jäsa ytterligare en timme. Jag hittar inte min den här vanliga vita skrapan som jag har till ankar som jag måste leta efter. Jag har förmodligen lagt den på ett bra ställe, det brukar vara så med mig. Ibland är de här bra ställena alldeles för bra. Vissa utav er kanske kan känna igen er i det. Men det här gick ju bra det också. Okej, sen kan man tydligen
ja, med de flesta bröden kan man göra det. Att man doppar dem i vatten och så lägger man dit solroskärnor. Men mina barn är inte så förtjusta i det. Så jag kommer inte göra det. Utan vi gör dem bara så här. Så. Och sen 8 till. Hur hade ni tänkt det här? Varje sån här ska bli 4 med andra ord. Okej. Typ så. Jag bara, åh, jag ska inte hålla på med mjöl så mycket. Jag får tvätta av händerna fort efter det här. Så har jag 18 frallor. Det blir 16 frallor. Va? Snacka om att det står här. Lägg upp degen på mjölat bakbord och dela den i hälften och sen 8 bitar vardera, totalt 18 frallor. Så det är felräknat här. Blir det 16 frallor om jag får be. Men det spelar inte så stor roll. Det blir nog bra. Sen är jag sån som alltid lägger i för mycket vetemjöl på bordet. Eller lägger på för mycket vetemjöl på bordet. Det gör ingenting. Jag skrapar av det och lägger det i en bunke. Så att nästa gång när jag behöver lite mera bakbordsmjöl så tar jag från samma. Liksom. Om ni vill ha mer precisa att frallorna blir exakt lika stora. Vilket jag egentligen tycker att man bör göra, bara det jag är lite lat just nu. Då kan det vara värt att väga degen och se till att ni kan väga varje liten fralla. För då blir de ju lika stora. Om ni ser här så har vi ju någon som är så här liten, någon som är så där stor. Men det gör ingenting. Det funkar det också. Så, en timmes jäsning nu då. Nästa gång jag behöver göra frallor på mjölat bakbord så kan jag använda det här mjölet. Till att börja med i alla fall. Och jag älskar den här köksön. Det var jättemånga av er som skrev jättemånga fina kommentarer om den. Och den är så jäkla skön att stå och laga mat på, måste jag säga. Ja, jag gör så att jag tar mig på en promenad nu, så ses vi sen när frallorna ska in i ugnen. Sådär. De ska in i ugnen. Det står att alltså innan de ska jäsa andra gången så står det att man ska pensla dem med vatten och sen doppa dem med frön, vilket jag inte kommer göra. Så jag stoppar in dem helt enkelt så här i ugnen direkt, precis som de är. Så börjar vi hacka lite grönsaker här i hörnan till maten. Vi får köra en voiceover för att Sam kom över här lite spontant, vilket är jättemysigt. Men ni vet ju, när man umgås med sina brudar, då behöver man snacka av sig lite och lyssna lite och bara hänga lite. Så därför stängde jag helt enkelt av ljudet här en stund så att vi får en stund att bara prata. När det kommer till grönsaker i ugnen, så har jag, alltså jag är ingen expert, jag kan inte det här egentligen, jag bara gör det jag själv tycker är gott. Och jag hade tomater i kylskåpet, såhär körsbärstomater, gud vilket svårt ord, man tänker det lätt i huvudet, men det blir annorlunda när man tänker det
med munnen, pratar med munnen. Ja, ni förstår vad jag menar. Körsbärstomater, de blir väldigt saftiga i ugnen och väldigt, väldigt, väldigt goda. Och det hade jag i kylen, så det tog jag bara. Den här zucchinin köpte jag för 9 kronor på Ica. Och jag hade tänkt att jag skulle tagit 2, men jag upplevde att det räckte med 1. Sen bara skalar jag några morötter och hackar ner det och lägger på plåten också. Ta de grönsaker som du gillar. Jag brukar ibland ha rödlök på också. Det blir jättegott att ha i ugnen. Även vitlök kan vara jättegott att ha i ugnen och så vidare. Men jag tog det här bara för att underlätta för mig själv. De här lådorna ska egentligen bara jag äta. Så då är det så här, gör det enkelt eller typ så. Och sen så ringlar jag över lite olivolja och strö på flingsalt på det. Jag brukar även lägga på lite timjan många gånger. Och även paprikakrydda tycker jag är gott att ha på. Sen gör jag lite space så att jag kan lägga på mina ost- och spenatbiffar. Tror jag att det där är. De är i alla fall snuskigt goda. De är från Ica. Och de är jättegoda. Men jag stoppar in allting i ugnen. Sen tar jag ut biffarna en stund innan det andra. Och jag har ungefär 225 grader i ugnen. Och alltså, ja, supergott, supersmidigt. Eller hur? Ja, det är fan, alltså, det här är inte så jävla enkelt. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Ska vart la jag det där? Oj, vilka torra bullar. De är jävla fina. Tack. Det är Ellis bageri, vet du. Ellis Bakery. Kolla här, ska ni få se. On El Bulla. El Frali. Sam tyckte de såg perfekt ut. Sådär. Oj, nu har inte ni sett någonting. Det trodde jag. Jag ber om ursäkt. Men matlådan är klara. Jag hade tänkt att jag ska bara ta ner er. Jag är så duktig på att stänga av och så. Jag hade tänkt att jag skulle gjort en sås till en form av tomatsås. Men jag tror inte att jag kommer göra det. Jag kommer ha det så här. Och så serverar det med en klick smör. Alternativt att jag pressar lite vitlök i smör bara på. För det här är så himla mjukt ändå. Det är väldigt saftigt. Allt det här är saftigt. Men biffarna är otroligt, otroligt goda som de är. Och jag vill inte lägga på mer sås på det här. Så det här är i alla fall mina middagar kommande dagar. Här är brödet. Ville sa att det var det godaste brödet jag någonsin har bakat. Så det var ju himla positivt. Han har redan ätit. Här har vi min lunch. Och mellanmål. Alltså det här är så sjukt gott som ni ser. Jag har redan ätit en hel del. Så det är i alla fall lite luncher. Slash mellanmål man vill. Ibland äter jag en. Ibland äter jag en och en halv. Ibland äter jag 2. Det är lite olika. Så det har vi färdigt där. Sen har vi overnight oaten i kylskåpet. Det är sjukt när man kan få en sån här dag och bara liksom göra grejerna. Och sen har ju jag också, som jag börjar äta nu, pekannötter. Jag äter några såna här som mellanmål och det är så fruktansvärt gott. Att bara ta en näve med pekannötter fullproppad med protein. Alltså, kolla här, nu ska få se. Vänta. Det är otroligt mycket fett i pekannötter. Men det är alltså fullproppat med fett, protein och fiber i pekannötter. Så det här äter jag. Jag tar en näve och äter som mellanmål. Så jag tycker att det är jättegott. Sen har vi även en stor skål med äpplen som mellanmål. Så jag känner att den här veckans, alltså 4 dagar framåt, är fixat och lugnt. Barnen har lite frallor. Förmodligen kommer jag behöva baka en omgång till. Men det gör ingenting. Det går ju så himla fort.
Och speciellt om jag då väljer att göra det här brödet i gjutjärnsgryta, det går ju otroligt, otroligt fort. Så nu får de ha lite frallor. Allting här ska stå, jag vill inte lägga på lockerna på en gång, så allting ska stå framme här ett tag tills dess att jag kan lägga på lockerna och stoppa in det i kylen. Alla locken är samlade här. Ja, men det var det här jag tänkte att jag skulle visa idag, hur jag gör när jag mealpreppar. Och som sagt, det är bara mealprepping till mig det här. Ville bestämde att de skulle ha ugnsraggis idag till middag, vilket jag fixar, och det har jag visat er så många gånger. Vi älskar ugnsraggis här hemma. Det jag gör är helt enkelt att jag river potatis och så gör jag typ som en pannkaksmet. I med den rivna potatisen, på med stekt fläsk eller bacon, in i ugnen bara. Jag har med det flera gånger på kanalen faktiskt, och det är många som gillar det även ifrån er. Men det ska jag i alla fall göra idag. Sen så ska vi rensa balkongen tillsammans, jag och barnen, imorgon förmodligen. Vilket gör att om jag bara får upp min grill där och kan bygga en till köksö som jag ska ha på balkongen, då kan vi ta och grilla någon dag. Och jag har ju kycklingstiken som vi kan grilla, och det kommer bli så gott. Kanske inte är en vanlig meal prep så som ni skulle vilja se den. Men när det är så att ni har önskemål på något annat, så får ni jättegärna ta och skriva det. Så kanske jag kan ta med det vid någon annan gång i alla fall. Men här har vi i alla fall 4 dagars meal prep för en person. Vilket jag tycker känns otroligt, otroligt bra. Så hörni, ta hand om er, så ses vi i nästa video eller vlogg. Och om vi inte ses innan Valborg är, så önskar jag er en fantastisk fin Valborg. Puss och kram, hej!